Hej, hej! Idag så tänkte jag har två böcker här. Och jag tänkte göra en film där jag försöker lära er så många nya ord som möjligt som har med böcker att göra. Så vi börjar. De här böckerna är lite olika. Den här är hård. Den har hårda, vi kallar det hårda pärmar. Och en sån bok som har hårda pärmar kallar vi inbunden. Det är en inbunden bok. Som ni ser här. Det här är hårt. Går inte att böja. Medan den här boken går att böja. Den har inte hårda pärmar. Och en sån bok kallar vi ofta paperback på engelska. För att bokens rygg är av papper. Medan det här är av kartong eller någonting. Så vi kan prata om lite olika delar på boken. Den här delen kallas framsida. Det här kallas baksida. Och det här kallar vi ryggen på boken. Bokens rygg. Och paperback betyder ju pappersrygg på engelska. Så det är alltså ryggen som är av papper. Och här på framsidan så ser vi bokens titel. Bokens titel. Grejen med verb. Och ovanför står det Sara Lövestam. Och det är alltså författaren. Författaren. Och på en bok står det nästan alltid både förnamn och efternamn på författaren. Här under titeln så står det grammatik som du aldrig har sett den förut. Och det här är en undertitel. Alltså en liten förklaring vad boken handlar om. Det här är titeln och undertiteln. Och här längst ner så står det piratförlag, eller förlåt, piratförlaget. Och det är alltså förlaget som har gett ut boken. Här står det piratförlaget. Här står det studentlitteratur. Och ibland kan det vara viktigt att veta vilket förlag som har gett ut boken om du ska ange källor i en uppsats till exempel. Det står även här på ryggen. Och det står alltid... Här står det med små bokstäver utgiven av Piratförlaget. Alltså de har gett ut den. Den är utgiven av Piratförlaget. Så det är bra information att hitta när du behöver den. På bokens baksida hittar vi också en baksidestext. Där det kan stå en sammanfattning av boken och ibland lite information om författaren. Och med den här kan jag göra så. Och då, vad heter det? Det här kallar vi ett omslag. Det är ju för att boken ska bli lite finare och för att skydda bokens pärm. Det här kallas också för pärmar. Sen kan vi lära oss två verb. Vi kan säga att vi öppnar en bok. Men jag kan också säga att jag slår upp en bok. Så nu kommer jag till sidan 70 här. Och då säger jag att jag slår upp boken på sidan 70. Eller att jag öppnar boken på sidan 70. Och när jag stänger boken, då kan jag säga att jag slår igen boken. Så jag slår upp boken och jag slår igen boken. Och här på sidan 70 så fanns det en liten bild. Och en bild i en bok kallar vi ofta för en illustration. Det är om det är en ritad eller tecknad eller målad bild. Om det är en sån här bild, här har vi en bild på Sara, så kallas det ett foto.
Men en sån här bild kallas alltså illustration. Yes, så jag kan slå upp boken, jag kan slå igen boken. Ja, och att göra så här, det kallas att bläddra i boken. Så just nu bläddrar jag framåt. Och jag kan också bläddra bakåt. Yes. Sen i den här boken som är en faktabok så finns det också en innehållsförteckning. Här står det innehåll och hela den här listan kallas för innehållsförteckning. Och då har vi här kapitelrubriker. Alltså en del av en bok. Här står det grejen med verb, det är första kapitlet i boken. Och det är en del som har ett eget tema eller handlar om en liksom en den har en, har någonting, har ett gemensamt ämne, ett delämne i boken. Och sen finns det såna här underrubriker. Så vi har en kapitelrubrik och vi har underrubriker. Och i innehållsförteckningen här så ser ni att här finns kapitelrubrik och sen underrubriker med sidhänvisningar. Så du vet var i boken du kan hitta olika underrubriker och kapitel. Och det kan vara viktigt om du skriver en text och ska hitta snabbt i, vad heter det, boken, så kan det vara lättare att hitta precis det stycket du ville ha. Sen kan jag kolla här, det här är ganska vanligt i en bok att man skriver något som kallas ett efterord. I den här boken finns ett efterord, det är en liten kommentar som inte riktigt är en del av boken utan författaren vill kommentera någonting efter. I vissa böcker finns det också ett förord längst fram som är en liten inledning eller en liten inledande kommentar till det som är själva den riktiga boken. Och vad ska vi säga mer? Det här kan vara roligt att veta vad det är. Det här är ju ett litet snöre som när jag är på sidan någonting här. Jag slår upp boken på sidan 49 och så vill jag komma ihåg att jag ska fortsätta här. Då lägger jag, eller sätter, men jag skulle säga jag lägger ett bokmärke i boken. Så, det här är ett bokmärke. Det kan också vara ett litet papper förstås. Så vi kan kalla detta ett bokmärke. Eller om vi tar vad som helst och lägger så, så kallar vi det ett bokmärke. Och vissa människor gör såna här bokmärken, att de tar en liten del av boken och så viker de så. Ni ser kanske, hoppas jag. Inte bra att göra med biblioteksböcker, men om man gör så i alla fall så kallas det hundöron. Att göra hundöron i boken. Ingenting jag rekommenderar, men det kan vara kul att veta att vi brukar kalla det här för hundöron. Vad har vi mera som kan vara viktigt att veta? Jo, en väldigt enkel sak. Om jag sätter boken så här på ett bord eller i en bokhylla, då kallas det att jag ställer boken. Till exempel, jag ställer in boken i bokhyllan. Men om jag sätter boken så att den ligger, då blir verbet att jag lägger boken. Till exempel, jag lägger boken på ett bord. Så jag ställer boken och jag lägger boken. Det är alla bokord jag kommer på just nu.
Ni får förstås jättegärna lägga till ord i kommentarerna eller fråga om jag har glömt något. Berätta gärna om det här var en bra idé och göra en film på det här sättet också. För att det är ju lätt att ta andra saker från vardagen och bara försöka hitta så många ord som möjligt. Det är ett ganska lätt sätt för mig att göra en film för att bygga upp ordförråd. Men det viktiga är ju att ni tycker det är bra. Så säg gärna om det här var ett bra sätt att lära ut lite nya ord. Så kan jag göra fler såna här filmer i så fall. Tack så mycket för den här gången. Kommentera och fråga gärna och titta gärna på mina andra tips och tipsfilmer och så vidare. Ha det gott så länge. Hej då.